Har ni liksom jag tagit hjälp av verkningslösa huskurer för att bli av med munsår? Det kan vara mjukgörande salva, te-påse eller tandkräm. Börja behandla så tidigt som möjligt. Köp på apoteket. Jag tar den här. And I'm gonna call it maybe if anyone wants to see game videos, comment. So yeah, I'm gonna try to upload 1 to 3 game videos every week.